det känns ju som det. TFF har ju alltid varit min klubb, eller den klubben som ligger mig närmast i hjärtat. Så jag kommer ta med mig många minnen härifrån och framförallt alla jag lärt känna i TFF då under åren. Han har gjort flest allsvenska matcher för Trelleborgs FF någonsin. Med huvudspelet som främsta styrka får han räkna sig en av klubbens bästa mittbackar genom tiderna. Alltid varit ett föredöme såväl på som utanför fotbollsplanen. Nu lägger Peter Abelsson trots ett erbjudande om en fortsättning i TFF fotbollsskorna på hyllan. En 35-årig ikon tackar för sig. Det var väl framförallt två orsaker till det. Det ena är mina skador jag haft sista åren. Och det andra är att jag har blivit pappa också och har en liten dotter där hemma. Och jag känner att nu när jag ska börja arbeta och träna kvällstid 4-5 dagar i veckan, så hade det blivit alldeles för tufft. Vad kommer du att sakna mest med fotbollen och Trelleborgs FF? Det är mycket. Framförallt kompisarna då givetvis, kommer dit varje dag. Alla som jobbar i föreningen man träffar dagligen, och det känns tomt nu. Sen givetvis så kommer jag sakna fotbollen också, träningar och framförallt matcherna. Så visst kommer man sakna mycket. Hur ser du tillbaka på åren som du har haft i Trelleborgs FF? Nej, jag trivs fantastiskt bra i klubben och tacksam för allt jag fått vara med om här. Fått uppleva mycket och det har ju varit turer både upp och ner, och man får försöka fokusera på de bra säsongerna och glädjesäsongerna vi har haft och alla kompisar man lärt känna här, så jag tar med mig mycket härifrån. Vilket är ditt bästa TFF-minne? Bästa TFF-minne? Jag vet inte, vi är femteplatsen i Allsvenskan 2010. Det var ju stort. Jag har många. Mitt första mål mot Malmö FF här hemma 99 på Johnny Fedel. När vi vann också. När vi gick upp 2003 och Superettan till Allsvenskan igen. Det är svårt att plocka ett. Peter Abelsson kom till Trelleborgs FF första gången 1999 från småländska Nybro IF. Att han skulle komma att leva på fotbollen de närmaste 10-15 åren var inget han hade kunnat tänka sig i det läget. Nästa vecka börjar han sitt nya jobb som säljare av SharePoint-lösningar åt ett IT-konsultbolag i Lund. Trelleborgs FF kommer han givetvis fortsätta följa under 2013. Det är svårt att säga, det ska bli väldigt spännande att följa i alla fall. Nu jag känner inte till många av de spelarna som har kommit till klubben här. Men det blir en ny start och det kanske är det TFF behöver här. Vi får se. Har du några avslutande ord att säga till alla i och kring föreningen? Nej, jag hoppas verkligen det blir en uppgång här nu. Jag vet, det ska bli spännande att följa bara. Jag hoppas verkligen att TFF tar sig tillbaks till elitfotbollen där de hör hemma.